Uppsala växer och förändras. Det märks på många platser i stan, men här vid Uppsala central är det väldigt påtagligt. På den här platsen såg det väldigt annorlunda ut för inte så länge sedan. Kommer ni ihåg? Nu finns här en ny stationsbyggnad, hotell, kontor och bostäder. Nu rör sig tusentals människor per dag här, på väg till jobb eller skola, och många fler kommer att bli. Många fler. Och det börjar bli trångt. Därför behöver Uppsala central byggas om och ut för att kunna ta hand om alla resenärer och göra resandet lättare. Men här kopplas också östra och västra staden ihop. Och området är ett centralt nav och det vill vi utveckla. En levande och myllrande plats för alla. Det blir mer handel och arbetsplatser och ännu mer stadsliv. Här kommer ännu fler tåg att gå. Mer cyklar att parkera och även spårvagn om vi beslutar oss för det. Uppsala växer och förändras och här börjar resan. Från att ha varit lite av en lugn bakgård i Uppsala förändras nu boländerna och blir en del av vår innerstad. Här blir nya arbetsplatser och verksamheter nära till Uppsala central och centrum. Men i förändringen försvinner också en del av en karaktär av det oplanerade, det lite stökiga och ruffiga. Det är en del av utvecklingen. En ny bro vid Fyrisån hör inte till vanligheterna. Men här blir en ny koppling som ska avlasta centrum, nu när vi växer söderut. Men Tullgarnsbron blir också en länk mellan det utbyggda Kungsängen och Stadsträdgården och nya studenternas sidosplats. Här på Dag Hammarskjöldsväg, den klassiska infartsvägen till Uppsala, kommer den nya spårvägen att gå. Spårväg är ett snabbt sätt att resa för många och är en del i den stora utvecklingen söderut. Här vid Ackis svänger den av nerför Sjukhusvägen och fortsätter in mot Uppsala central. Rosendal är redan en ny fungerande stadsdel i södra Uppsala. Här bor nu 2000 och färdigutbyggd kan 20 000 leva här. Sporthall, restauranger och affärer gör Rosendal till en levande plats, både nära stad och natur. Här, i Torgen Segerstedts allé, kommer spårvägen att gå och ännu bättre länka samman södra Uppsala och centrum. Här syns inte ännu så mycket av den planerade utvecklingen, men genom Ulleråker planeras för en spårvägslänk. Men det är ännu inte beslutat. Ulleråker är en väldigt speciell plats med stora historiska och naturvärden. Här blir det uppemot 5000 bostäder, verksamhet och service. Utmaningen är att kombinera en utveckling till en klimatsmart, tät stadsdel med den vackra naturen och Ulleråkers särpräglade historia. Eftersom vi befinner oss på Rullstensåsen och på vår dricksvattentäkt krävs också innovativa sätt att bygga och bo här. Gottsundra och Valsätra är viktiga utvecklingsområden som ska bli hjärtat i södra Uppsala. Den nya spårvägen ger bra förbindelser med ännu mer möjligheter till handel och kultur, service, idrott och friluftsliv. Alla som bor, vistas och arbetar i stadsdelen ska kunna uppleva en trygg och trivsam miljö. En av de mest komplicerade delarna i den nya planerade spårvagnslinjen är kopplingen över Fyrisån mellan Ultuna och Nåntuna, mitt igenom naturreservatet för Årike Fyris och upp på Uppsalaåsen. Här kommer en bro att sträcka sig genom slättlandskapet. Den kommer bli mycket tydlig och mycket synlig. Därför kommer det läggas stor möda på hur den utformas. Det måste bli bra. Uppsala växer och mest kommer att växa här i de sydöstra stadsdelarna. Här kommer en ny stadsdel växa fram som tillsammans med resten av södra staden kan få uppemot 33 000 bostäder och 20 000 arbetsplatser. Det är en plats i Karlskronas eller Umeås storlek. Här byggs en ny järnvägsstation, Uppsala södra, där spårvägen startar sin sträckning in mot centrala Uppsala. En av de största stadsutvecklingsprojekten i Sverige kräver så mycket av oss. Hur kombinerar vi byggande, natur, infrastruktur så att det blir hållbart och innovativt, trivsamt och välfungerande? Det är en del av alla utmaningar vi har framför oss. Uppsala växer och här börjar resan.